I Finland ser man ju, våra färger är vitt och blått. Och då ser man att det blåa i himlen och det vita i snön. Och då förstår man liksom, men blått och gult. Jo, men det blåa är nog himlen och det gula är väl skörden. Jag tror du gissar. det gula kanske. Vad är det gula? Solen. Ja. Solen, det är fint. Det är himlen och solen. Det är väldigt lämpligt att vi sitter och pratar om svenska färger. Du sitter där och är negare, jag sitter där och är finne. Här har vi ett rött hus. Med Sveriges flagga på tomten. Ja, det började på 1600-talet när herremännen byggde sina säterier. Så ville man att de skulle se ut som riddarhuset. Och riddarhuset var ett tegelhus byggt av en holländsk arkitekt. Det var så byggt av tegel och hade pilastrar av sandsten. När man då skulle omsätta det i vårt eget material så blev det ett timmerhus. Och då klädde man in knutarna med plankor. Och så målade man knutarna grå för det skulle se ut som sandsten. Och själva timmerstommen röd för den skulle se ut som tegel. Och fönstren kanske målades gula för att de skulle se ut som ek. Därför riddarhusets fönster hade ek. Vad är det röda som alla talar om? Vad är det för rött i svenska färgen? Det är alla röda stugor. Falu, röd färg. Är det sånt här? Lingon. Jaha. Det kanske blir småländskt rött. Har du socialdemokrater? Ja, ja. Fast om man tänker på svenskar så inte kunde man tänka på rött på det viset. Liksom. Jag menar, rött är en färg som står för passion. Om jag skulle sätta färgen blå på svenska, därför att dels är det blåa ögon. Dels tycker jag folk är rätt vackra. Jag tycker blått är väldigt vackert. Jag tycker det är vackert och rent. Mm. Och sen tycker jag folk i Sverige är lite svala. Och blått är också en sval färg. Det var himla bra sagt. Och himlen är blå. Den gula färgen blev också oerhört populär och det kom egentligen mycket från den franska gula sandstenen, ljusgula sandstenen. Slotten började målas i det och sen fick man fram det här gula pigmentet och då kom det här herrgårdsgula. Det var ju de som sen hade råd att måla sina hus och då tyckte de att det här röda det var lite för vanligt. Då blir det där herrgårdsgula som också oerhört populärt. Det är ju många som vill måla sina hus gula, så det sitter kvar fortfarande sedan 1700-talet. Den gula färgen förde ju Tessin hit och han hade blivit inspirerad av det gula i Rom. Och i Rom var det gula en upprepning av antikens gula tegel. Man imiterade alltså tegel i puts och kalkfärg. På samma sätt som vi var, när vi hade den röda färgen, var inspirerade av holländska tegelhus så är alltså vår gula färg egentligen romerska eller italienska tegelhus. När slottet var nytt så var det ju gult. Vi vet precis hur det ser ut. Vi vet ju på
precis Tessins förebilder hur de ser ut. Och vi vet att när slottet färgades 1742 använde man järnvitriol som alltså ger en ljust gyllengul färg. Och så var slottet ända fram till 1890-talet då man målade om det till det dystra bruna. Och varför det? För att då hade man andra ideal under den oskarianska tiden. Samma ideal som präglar operan och riksdagshuset och andra tunga byggnader från den tiden. Visst vore det härligt att äga ett slott med timmar som lyste som guld. Visst vore det härligt att ha det så gott och inte ett öre i skuld. Men solen lyser även på liten stuga och den är röd och vit på jord för mig. Och bredvid första kvisten två björkar buga med källan blomma små förgätmig ej. Där finns det en täppa och en vacker berså och ett litet hus med ett grönt hjärta på. Ja, solen lyser även. Om man säger att en svensk varg är blå, att så många blå ögon, då kan likväl en svensk varg vara lite beige, eftersom så många är beige. Jo, beige. Jo, men om man, en del säger att man åker till något land i Afrika, då är det så mörkt och svart. Mm. Och då hänför de det till att så många människor är svarta. Men tycker du folk är mer beige här än de är på andra ställen? Ja, men inte sett. Ja, men jag är vit beige, så här. Rås, gris, eller... Ja. Ja, när det gäller trender och popularitet på kulörer så är det vitt, absolut mest vitt. Och det har ju den bakgrunden liksom, att det är vitt som går till fönster, foder, alla övriga snickerier, detaljer som vi säger. Sen kommer falurött en snäpp efter. Sen har vi ett bra hopp ner till herrgårdsgult. Och herrgårdsgult finns det lite variationer på, men man kallar det generellt för herrgårdsgult. Och det är i första hand då i akrylat och oljefärger. Sen är det ett långt hopp ner till en serie andra kulörer av mera ljusare pastelltyper. En duktig amatörarkeolog med släktnamnet Bernadotte bordar ett Vasaskepp. När regalskeppet Vasa bärgades ur Stockholms ström på 1960-talet så fanns det förstås inga färger kvar att se, vare sig på skrovet eller utsmyckningen. Från början var den allmänna uppfattningen att det stolta Vasa förstås var målad i blått och med förgylld utsmyckning, blått och gult, ett svenskt regalskepp. På senare tid har man gjort en noggrann färganalys av Vasaskeppet och kommit fram till något helt annat. Vasas skrov var i själva verket varmt rött och detaljerna gick i gult. De många skulpturerna var färgglatt och brokigt målade i en stil som påminner om kyrkomålningar från medeltiden. Så snedrierna hade inte alls så mycket förgyllning som man först trodde, utan förgyllningen förekom mycket sparsamt för att ge lyster åt konstverken. Hur mycket svenska staten var beredd att kosta på ett praktskepp som Vasa förstår man när man tänker på att färg och förgyllning har kort livslängd till sjöss, och troligen hade man varit tvungen att måla om skeppet varje år enbart på grund av nötning från väder och vind. Vänta nu, man brukar säga blått och gult, för flaggan är blå och gul. Ja. Och då kan man tänka sig att det blåa men är kanske vattnet. Och det gula kan vara, därför att det finns en kung och han har en gyllene krona. Mm. Så liksom konungariket Sverige.
För 600 år sedan styrdes Sverige av en dansk drottning. Då vajade Kalmarunionens flagga över vårt land. Den var en sorts negativ kopia av Lundastiftets korsflagga. Den som skåningar fortfarande använder för att flagga för just sitt landskap. Men varför är vår svenska flagga just gul och blå? En gammal sägen berättar att kung Erik den helige såg ett gult kors uppe mot den blå himlen under ett korståg i Finland på 1100-talet. Men det är just en sägen. En sak vet vi. Kungen Karl Knutsson Bondes riksvapen hade ett gult kors som indelade fyra blå fält. Och Albrekts av Mecklenburg tre gyllene kronor mot en blå bakgrund hade också betydelse när flaggan blev gul och blå. Det var så sent som på Oscar II:s tid som flaggan började bli en allmän företeelse. När kungen besteg tronen 1873 så konstaterade han att skolbarnen inte visste hur deras flagga såg ut. Och underligare ändå, för landsoldaterna vore vår flagga alldeles obekant, skriver kung Oscar. När unionen med Norge upphörde 1905 ville man hitta tillbaka till den äldsta svenska flaggan. Kolhandlaren och politikern Oscar Trapp åkte till Amsterdam för att undersöka ett holländskt krigsbyte från 1600-talet. Om man sprättar upp sömmen på en solblekt flagga så hittar man den ursprungliga färgen. Det begrep Oscar Trapp. Och så gick det till när vår svenska flagga fick den blå färg som gäller än idag.